Är det vägen in här nu till... Det är nog ingen Falkenberg här. Ja, det känns bara toppen. De ringer fortfarande och vill boka bara minuterna innan. Helt underbart. Den här första pirrande känslan är underbar. Den påminner nästan, märker jag påminner, om första skoldansen. Jo, lite nya kläder. Man har provat hemma och tittat. Vilket ska man ha? Nya damer. Nya äventyr. Jag såg en annons i GP om den här singelfestivalen. Så tänkte jag, kan man skoja ihop på den? Vägen till mannens hjärta, det går genom magen. Så när jag stryker mina kläder, då har jag en duschflaska. Och så i det duschvattnet så droppar jag äppeldroppar, äppelarom. Mm. Visst luktar det härligt? Lite vanilj ska jag blanda upp detta med också sen. Ta en, faktiskt en eau de toilette jag har som luktar vanilj. Så blir det äpple med, äppelkaka med vaniljsås. Visst är det gott? Ja. Vem kan motstå det? Vi band oss väldigt tidig ungdom. Och vi älskade varandra mer än allting annat. Absolut ingenting man kan ångra eller något sånt, så har varit en underbar tid. När barnen börjar flytta hemifrån så ska man ju liksom hitta tillbaka till varandra. Och då upptäckte ju vi att vi hade istället vuxit isär. Och det var bara att ta konsekvenserna av det och skilja sig. Det var renhållningsverket gick i strejk. Och frisören, vet du, han klippte, det blir ju en jävla hårhög, så han vill ju bli med den givetvis, va? Så en del av dagen så samlar han ihop en, så gick han ut på trottoaren och så tände han el på den, och det vet jag ju hur hår luktar när det rinner. Och i vindriktningen i andra änden på byn så var den gamle pensionerade översten, han var ute och marscherade med lottakåren och så rätt var det, och så började han bädra sig med, så här va. Flickor, flickor, så han, går vi för fort? Det är inte utseende som är det viktigaste, tycker inte jag. Det är hur personen är, vad som finns här inne. Det är det viktigaste. Man är omtänksam och snäll. En lång, god kramsock. Ja, hon snackar om att bada. Jag vet inte vad här. Det kan gå galet. Jag är helst på vattnet. Det gäller att hålla sig undan så mycket som möjligt. Den här friska damen jag har fått i bordet där, nu skrämmer man lite. Det gäller ju att pyssla om dem och hålla dem vid gott mod och inte ge den ena mer kärlek än den andra, för då kan det ju uppstå lite svartsjuka bland dem. Mina kompisar, de går på golfbanan och jag går bland korna och klappar dem. Det är väl ingen sån här lysande ekonomisk affär, men det ger mig så mycket annat. Om då! Om då! Om då! Om då! Om kusarna! Om då! Om då! Akam då! Det är liksom ingen brådska med någonting längre.
Tack ska du ha. So it's time for departure. You're leaving my life. I abandon yours. Miss it sooner or later. Only this is so much sooner than I thought. Second toppen här lite. Dansskolan är redo för nästa år. Ungefär som de jävla finländarna som har världsmästerskap i käringbäring, ja. Eller vad det är. Det måste vara något likvärdigt. Ja, det tror jag samma. Kast med liten käring. Det är precis som detta. Ja. Vi får nog hålla igen lite, Bengt. Ja, just som jag känner just nu så hoppas jag ganska mycket, rätt så mycket i alla fall. Det ska man ju göra, man ska ha den inställningen, den positiva inställningen. Ja, jag brukar tänka så att det är bra att någon lyckas. Ja. Liksom att jag liksom, man är liksom positivt överraskad. Jag är av fötel och ohängd av vana, även om jag jobbar på att försöka dölja det, men okej. Okay. Ja, så är det. Det är ganska enkelt. Ska vi gå på fina roset till en tjej jag träffat? Ja. Stora och romantiska. Vad har vi de här som är jättefina? Har du någon mer bra fråga? Som vet vad jag behöver. Det verkar som min.